Ja, hva får det lov å være? Lekkerål. Jaha. Nu ska vi ta en ask av de här populära. Nej, idag ska vi ta röda. Ja, det ska vi ta. Ja, ska röda vi. Ska vi... Röda finns inte. Jo, röda finns. Röda läckerål finns inte. Röda läckerål finns, försök inte med mig. Röda finns det inte, jag har checkat det själv. Jag har stått här i 30 år. Kanske vi ska ta och sätta er nu då. Varför skulle det inte finnas röda läckerål? Var skulle det vara? Varför skulle det finnas? Varför skulle det inte finnas röda? Jag går till en annan affär. Jag bryr mig inte om det här. Jag kommer aldrig... Kan vi gå till en annan affär och köpa röda läckerål och komma hit?